Tjena, tjena. Välkommen tillbaka till en ny promenadvideo till bussen. Läsårets första promenad till bussen. Yes. Så här promenerar jag till bussen denna morgon. Igår cyklade jag till skolan. Och nu promenerar jag istället. Det blev lite för sent nu till bussen. För det händer någonting nu på morgonen. Men det är privat. Ja. Och ni vet ju nu när... Jag är ju rädd så här för så här symptom eller någonting. Nu när det kommer till corona, men man ska tänka på så mycket. Men sen är det en sån som fastnar lätt för saker. Så är det. Men nu har min mentor smsat att det är okej. Okay. Ja. Det är med att jag kommer komma lite sent, för det blev en strulig morgon. Och jag hatar strul, det vet ni ju ni guys. Strul för mig är ingenting för mig. Nej. Ja. Så är det lite små kyl imorgon, men det gör inget, för det är höst. Det får i alla fall lite höstkänsla i luften. Ja, så är det. Ja, men det var detta. Då var detta årets första läsårets första promenadvideo för bussen. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på denna videon. Denna videon säger jag gilla och kommentera. Prenumerera, sätt på din kommentar. Så missar ni aldrig en säger jag. Hallå, hej.